Tjena allihopa, det är dags för helgtips och denna veckan kör vi 20% på hela Unihocs sortiment förutom klubbshop. Men på alla klubbor, all målvakt, alla tröjor, ja allt, ni förstår ju vad allt betyder. Sen tänkte jag också att jag skulle passa på att tipsa lite kvickt om det här speedshooting med Falun, säsong 2. Jag var ju uppe och träffade svenska mästarna och de har fått skjuta speedshooting hela gänget. Men vi kan ta ett exempel. Idag är det torsdag, igår var det onsdag, då sköt Emil Johansson och då såg det ut så här. 172. Hur gör du? För det här vet jag vi har pratat om tidigare. Du har PE-plast på ditt blad, va? Yes, är jag tror det. Det är som går att vinkla. Ja, just det. Vinklar du upp det lite nu? För du har ju inte mycket böj, såg jag ju på den. Eller kör du med den lilla skvätten bara? Även det blir när du... nog gå och vinkla den lite. När man skjuter så åker den tillbaks. Ja. Men du vinklar inte upp den nu liksom? Nej, jag tror inte det behövs. Ett litet smakprov kan väl vara kul för er att få se. Varje dag 19.00 släpper vi ett nytt avsnitt med en ny spelare. Speedshooting med svenska mästarna IBF Falun säsong 2. Ha nu en trevlig helg.